Den är här! Ja, ni kanske inte vet det här. Men jag har ju beställt en ljushabel. Eller rättare sagt 2 ljushablar. Och jag tänkte att vi skulle öppna den idag. Ja just det, innan jag öppnar så kanske jag borde säga Alloy Laser Sword. Om den hade varit riktigt proffsig så hade det stått Lightsaber. 2 stycken som man kan sätta ihop till en. Men jag tänker inte dra ut på tiden och vara en skittråkig kille. Så jag öppnar den bara. Okej, det första vi möts av här är själva den som ska lysa då. Och en till sån som ska lysa. Och lite laddare. Och sen är det något längst in. En hilt. Och en annan hilt. Okej, ska vi sätta ihop den här då? Så ja. Okej, då ska vi testa den första då. Alright. Okej, så det här är lite röd. Jag tror att ni kan lista ut det. Det syns inte riktigt lika bra att det är röd i kameran. Ska vi se vad den andra är då. Kanske är samma ur sig. Den fejdar in lite, okej. Den andra kanske också röd. Nej, det var grön. Okej. Den är lite vitare, det gillar jag. Det är så de ska vara. Vi kanske testar det här lite senare i ett mörkare rum. Det kommer vi att göra, men först tänker jag dricka vatten. Okej, så jag bryr mig inte om kartongen. Alltså okej, här är lite laddningshål. Okej, så här är hur den funkar då. Man trycker på knappen för att sätta på den, uppenbarligen. Så byter man färg, man kan byta färg tror jag. Just det. Okej, vänta, vi tar det från början. Okej, det finns 1, 2. Det här är regnbågar då tror jag. Blå, orange, ljusblå, magenta. Ja, det är magenta. Justice gul. Ja, det här är lila. Vit. Jag vet inte vad den här är. Det här ska väl också vara någon sorts lila. Det kanske inte syns så bra i kameran. Ja. Vi går och testar det här i ett mörkare rum. Jag tror att det blir lite bättre. Jag ser mycket bättre ut i mörker. Ja, det är inte så jäkla mörkt här inne längre då, men... Ja. 2 röda. Nu är jag den där karaktären som jag inte vet vad den heter, som jag inte riktigt minns. Grön och blå. Nu är det blå och blå. Det är ju väldigt coolt då. Nu det kanske ser lite lila ut på skärmen. Det är för att man är fast blå. Lite mer justice. Här är det magenta då. Och här är det blå. Här har vi magenta igen. Här är lite mer justice gul på den där. Ljusblå. Orange, den gillar jag. Och den här saken. Och vit. Den vita var ganska cool faktiskt. Hur ska man soka nu? Hur ska man soka nu? Ja, jag ser hur ska man soka. Men jag gillar faktiskt det här. Jag tror att för en vuxen så är den säkert ganska kort. Men för mig så är den ganska lång för att jag är ett barn. Ja, men jag tycker den är skitcool och ja.
I have the high ground. You underestimate my power. Ja. Den är extremt cool. Den coolaste ljussabel jag någonsin har ägt. Jag har ägt 2 innan, men de har inte varit så jäkla bra. Och lila. Lila var förmodligen min favorit. Den var extremt cool. Ja. Kom ihåg att kolla in Kaoskusinerna Psycho. Vi sponsrar inte någon annan kanal. Prenumerera! Wow.